Hallå på er, Peter Gropman här som är den nya rösten i podden Landet. Direkt från skidspåret, tog med en liten tur här under lunchen. Och det här, det är byn Röde. Där bor jag. Den ligger mellan Rimbo och Norrtälje i härliga Roslagen. Men det är inte därifrån jag kommer från början. Nej, jag är uppvuxen i en ännu mindre by som heter Dälene. Som ligger på västkusten strax utanför Stenungsund. Tänkte presentera mig själv. Jag har hållit på med radio på olika nivåer ända sedan 1994. Professionellt, ja, cirka 15 år nu som radiojournalist. Och det ska bli extra kul att bevaka, eller göra podden Landet och bevaka de frågorna som ligger lite mer utanför storstadsnormen, så att säga. Ja, vad ska man säga mer? Topp tre saker som jag tycker om. Det är nummer ett, min familj, två barn och en fru givetvis. Nummer två, popcorn. Jag älskar verkligen popcorn. Och nummer tre, rockbandet, eller popbandet, hur man nu ser det, Bob Hund. De är bra. Ja, nej, men jag ska väl åka vidare här på skidspåret då. Vi hörs i podden. Hej!